Det finns inga dåliga väder, bara dåliga kläder. Sådär, jag tror vi nöjer oss så för idag. Jag vill att ni läser på kapitlet som ni har gått igenom. Och så tar vi en liten repetition imorgon helt enkelt. Jättebra, bra jobbat! Varför det var så jävla kallt hela jävla tiden. Fryser ju fast. Jag står här i 20 minuter. Fan heller. Gött väder idag va? Ursäkta, va? Vad sa du? Jo, jag sa gött väder idag, va? Det vette fan. Ja, ja. Jävla gött väder idag, va? Ja, det är ju dumt att gnälla. Det finns inget dåligt väder. Bara dåliga kläder.